Ingen vet hur framtiden kommer att se ut. Det som vi vet säkert. Alltså det som sågs som så här science fiction och fria fantasier för 10 år sedan bara. Det är verklighet idag. Världen utvecklas jättefort. Och vi vet också att vi kommer behöva göra om vårt samhälle så att vi lever mer i samklang med naturen. När jag spelar in den här filmen så är det mars 2020. Och då vet du vad jag kommer prata om nu. Det är coronaviruset, covid-19. Ingen kunde förutse för 3 månader sedan, typ på höstlovet, vad som skulle hända nu. Nu är vi mitt i det här. Folk dör. Nästan hela världen, nästan varenda land i hela världen har någon som är smittad eller någon som har dött. Och det blir bara fler och fler. Och folk reagerar väldigt olika på det här. Det som jag blir glad av att se, det är folk som hela tiden söker efter lösningar. Slöjdlärare som börjar tillverka ansiktsskydd av overheadplast och skickar till närmsta sjukhus att de inte ska använda sig ansiktsskydd. Det är ascoolt. Jag såg efter en vecka när någon hade påtalat att det var slut med munskydd, så hade någon lagt upp en instruktionsfilm om hur man syr sin egna munskydd. De hjälper kanske inte, men det spelar ingen roll. Intentionen är cool. Var det spritföretag som tillverkar vodka, de börjar tillverka handsprit, för det håller på att ta slut på sjukhus, apotek och hemma hos folk. Det är en cool kultur här med att vi hittar på lösningar hela tiden. Att folk kan samarbeta och tänka nytt. Och det är lite det slöjden handlar om. Slöjden handlar inte om att vi ska lära oss tillverka pallar eller lära oss folla byxor och sy om dem och sådär, utan det handlar om att vi ska lära oss tänka, att ta tag i ett problem, se möjligheter, ta intryck av olika saker och skapa någonting nytt och fungerande som löser ett problem med hjälp av det. Och gör det snyggt. För att det är kul för sin egen skull. Men det är det slöjden handlar om. Vi vet inte hur framtiden ser ut. Så vi kan inte lära in fakta om hur framtiden ser ut, för vi har inga fakta om framtiden. Däremot så kan vi försöka få våra elever och våra barn och ungdomar att lära sig att tänka på ett plastiskt sätt. Att hela tiden ta in, så här, att lära om. Du kanske lär dig någonting som sen visar sig inte vara sant eller inte hela sanningen. Då måste vi lära oss tänka hur man tar in nytt och hur man löser nya uppgifter som kommer. Nu när det är så här pandemi i världen och jag ser dels folk som gör destruktiva saker, försöker beskylla varandra för att det är den här folkgruppens fel eller det här myndighetens fel att det är som det är. Och så ser jag alla de här som hela tiden söker efter lösningar och möjliga samarbeten som hjälper de som har det sämst och svagast och som tar ansvar och som samarbetar och kommer på nya grejer. Det är skitcoolt och det tänkandet ska vi främja. Därför måste vi ha slöjd i skolan. I slöjden så lär vi oss planera, genomföra, utvärdera. Hela tiden, inte bara pyssliga saker som vi håller på med händerna, utan även liksom tänka kring livet i stort och lösa problem. Det var slöjden handlar om. Vi ska skapa framtidsmänniskor.